Vad är katolsk evolution? Enligt den vetenskapliga teorin är människans historia kortare än en kvarts miljoner år. Till skillnad från hypotesen att vi är speciellt skapade har människan blivit vad den är idag genom successiva förändringar. Varje gång två förmänniskor skaffade barn blev barnet inte riktigt en genetisk klon av någon av föräldrarna, utan förändrades mycket lite. Små förändringar ackumulerar över tid till stora förändringar, vilket innebär att man måste backa väldigt många generationer för att se några anatomiska skillnader. Men ju längre tillbaka man tittar, desto större skillnader kommer man att hitta. Om vi backar tillräckligt långt, flera miljoner år, kommer vi att hitta människans och schimpansens gemensamma förfäder. Den första punkten där vi hittar en skillnad mellan vetenskaplig evolution och katolsk evolution är att den katolska kyrkan anser att människan har en själ som är skapad av Gud och given endast till människan. Det här kan mycket väl stämma, ingen vet, men förmodligen stämmer det inte eftersom inget varken tyder på att själen eller Gud finns. Den andra punkten där vi hittar en skillnad mellan vetenskaplig evolution och katolsk evolution är att den katolska kyrkan anser att Adam och Eva faktiskt har funnits och är alla människors förfäder. Det finns inte två människor som är släkt med alla människor. När arten var som mest illa ute var vi över 15 000 individer, inte två. Så verklighetens Adam och Eva var inte två personer, utan tusentals, som inte var skapade i sin nuvarande form, utan hade föräldrar precis som alla andra. Det har aldrig någon gång under jordens historia funnits endast två människor.